De har lockat miljoner tittare i flera år att bänka sig framför tvn. Och för 2 år sedan så kom ju också långfilmen Solsidan, en av det årets mest sedda filmer. Men nu behöver vi inte längre skratta åt repriser, för Solsidan är tillbaka med en ny säsong. Och jag träffade hela gänget, utom Josefin Bornebusch, på Cirkus i Stockholm i veckan. Mickan, underbara människa, kan du inte skynda dig på? De är här strax. Jag ser ju att du läser mina sms, så varför svarar du inte? Vet du, vi har gäster som kommer strax. Jag har inte tid att prata just nu. Vi måste ner till Torekov och släppa in sotaren. Vänta, jag har inte tid. Kan du inte bara respektera det? När har du det då? Det skulle inte bli någon ny säsong, men här sitter ni. Berätta, vad hände? Jag kan inte minnas i alla fall att jag har sagt att vi ska aldrig mer göra Solsidan. Däremot så var det allas tolkning av att vi sa att vi har inte, det finns inget mer i pipen. Alltså vi gjorde 5 säsonger, sen hade vi inga nya planer och då blev det till att nu läggs det ner, nu slutas det och bla bla. Men det som hände var väl att vi kom på en långfilmsidé som vi tyckte om och som alla läste och verkade gilla, och så gjorde vi den. Och så ringde TV4 och sa vi inte göra med TV, och då så pratade vi om det och så till slut ville alla hänga på. Så det var kul. Så det var långfilmen lite som avgjorde att det blev en fortsättning, Johan? Ja, det kan nog vara så lite grann. Den gick så pass bra och det kändes som att det fanns mer att hämta. Så det var väl en bidragande orsak, det tror jag, definitivt. Och sen när man ses igen, kanske när man inte har setts på ett tag, så känner man ju att det är ju så lätt att hitta in i gänget och i karaktärerna. Alltså det är ganska, man kommer direkt in i sin arbetssituation på ett skönt sätt liksom. Ja, från mig det där. Pappis, present, något hårt. Vad kan pappa hitta på för något spännande? Ja, det är. Ja. Är det 6:e säsongen? Blir det lättare och lättare att göra de här karaktärerna? Man behöver ju inte leta efter vem man är. Man behöver ju inte ställa sig som här komplicerade frågor liksom, i sin karaktär. Precis. Nej, karaktärerna är ju lättare och lättare att göra, tycker jag också. Eller min karaktär i alla fall. Men sen är det ju där att försöka hitta nya typer av vinklar, konflikter, ja. Eller hur vi skaver mot varandra och hitta en humor som ändå känns inte så förutsägbar men ändå rimlig liksom inom seriens värld och våra karaktärer. Det där är det bökiga, är att göra någonting länge. Ja, och inte fastna i liksom att, som jag kan känna min karaktär, ja men nu vet man att Anna kan bli arg och gnällig, och då är utmaningen att hitta nya situationer där man får fram någonting nytt utan att jag ska skälla på han liksom varje avsnitt. Sen är det inte så ofta man får åldras i en karaktär. Och det är ju något ganska kul att liksom ge sig på. Vad händer? Jag menar, det har väl gått 10 år i alla fall sedan vi började. Och de barnen som jag spelar mot, han har blivit tonåring och liksom, det öppnar ju upp nya möjligheter till berättelser och ja, en lyx att få åldras i en karaktär lite grann. Vad var axelmakterna? Jag har ingen aning. Försök, det var 3 aggressiva diktaturer gick samman och bildade axelmakterna. Vilka var det? Men Johan, du var inne på det här med att åldras med en serie. Ni har ju hållit på ett gäng år nu. Hur har liksom handlingen förändrats, tycker du? Det gäller ju att förnya och förändra, men samtidigt inte liksom tappa serien. Den har ju sin motor. Så där. Det är vi ganska måna om att behålla. Men när vi gjorde långfilmen så dök det upp nya liksom sidor hos karaktärerna. Och det kan jag känna att det har påverkat den här säsongen lite grann. Till det bättre. Ja, för Fredde skaffar ju en ny hobby. Hur reagerar Mickan på det? Flera nya hobbies. Han avverkar. Ja, precis. Han utforskar sina nya sidor. Nej, det är ju inte populärt, givetvis. Man kan ju inte spoila, men han försöker sig på lite olika saker. Men det är ju bara egentligen att dra in pengar han är bra på. Här kommer vi! Ja. Lilla grannen. Se det. Vi har ju fått ett litet tillskott i vår familj. Ett litet kärleksbarn. Ja. Som har ett visst släktskap med andra i grannskapet. Ja. Så att det utökar ju. Det blir liksom en större familj för ovanet på ett underbart sätt. Ni har väl egna förhållanden också till era karaktärer. Malin, hur känner du för Annette?
Jag känner mig jätteglad att få göra Annette. Och det är ju ovanligt att göra en roll i så många år. Så att vi har ju vuxit ihop på ett sätt. Mm. Hur tycker du att Annette har utvecklats då, sen starten? Men Annette har kanske inte så jättestark utveckling. Hon är en härlig tjej, tycker hon. God och glad. God och glad och har en... Lite spänd. Ja, lite spänd, men inte, vad är det egentligen, jättespänd. Vad är Annette spänd för? Men jag tror att Annette bara har en stark angelägenhet att vara med och träffa människor. Alltså, hon är lite nyfiken och lite... vill vara med där det händer. Mm. Och jag tror att hon tycker att hennes man är perfekt. Och nu har de också fått det här efterlängtade barnet. Och, ja, hon lever sitt livs gladaste dagar, helt enkelt. Livet leker för Sundbergs, kan man säga. Ja, det kan man säga. Ja. Och Ove då? Hur har han vuxit till sig? Ja, nej, han har inte vuxit. Hans skäggväxt har vuxit lite. Han har ett litet skägg. Mm. Man vill ju förnya sig när man har gjort 6 säsonger. Så då, det är väldigt flott. Det är väldigt flott, ja. Mm. Det är också så man ska kunna skilja på säsongerna. För vi pratade om det är svårt för oss att komma ihåg vilken var säsong 1, säsong 2. Men nu vet jag i alla fall att säsong 6, då är det skägg. Men hej! Vad roligt! Ja. Det är så typiskt, jag måste sticka. Men ja, det är gubben. Ja. Ni har just levt med de här karaktärerna så många år nu över tid. Vad har det gjort med er då? Er dynamik som personer? Ja, det är ju lätt när man kommer att spela. Det är inarbetat. Det är en del av ens kropp. Man vet, det är ju som ett band som man spelar musik med. Mm. Nu har jag ju aldrig gjort det, så att det här är ju en liknelse jag drar helt ur öven. men att så här, alla vet sina stämmor, kan sina noter och hur folk fungerar och så där, så det... Men det känns tryggt. Ja. Vi har ju också vi har ju lärt känna varandra privat också. Jag menar, vi kan ju prata om dels att vi är med i manusarbetet tidigt och så, men också att vi två pratar om våran relation och våra situationer och våran utveckling och så. Så att även om vi inte har direkt någon utveckling, alltså som karaktärer, men jag menar... Jag skulle vilja att liksom det vänds på steken någonstans, att precis. Ove och Annette har något som de andra vill ha, så att säga. Så att det blir liksom en förskjutning i status, i alla fall rucka, för att sen kanske återgå, men det vore intressant. Hur kan jag hjälpa dig då? Är det kärleksproblem? Är det love trouble? Nej. Ja, det är jättebra hemma faktiskt. Ja. Det är faktiskt kanon. Pratar hon något om mig? Nämner hon mig? Nej. Vi har gjort, jag vet inte hur många timmar TV vi har gjort med de här karaktärerna. Då är det verkligen... Då måste man försöka utmana liksom, karaktärerna också lite grann och få se nya sidor. Och det här är ju verkligen klassisk så kallad lägerelds-TV. Det är ju utrotningshotat TV-koncept egentligen idag, får man ju säga. Det måste ju vara en utmaning där också. Jo, men det är det. Jag har aldrig tänkt så här, nu ska vi få så många som möjligt att gilla det här så, på det sättet. Alltså, däremot så har jag alltid tänkt där, vi ska få så många som möjligt att förstå skämten vi liksom visa och syfta på och situationen. Det vill jag att så många som möjligt förstår. Sen är det ju väldigt många också, tycker jag, ganska smala skämt ändå. Men jag vill, även om man inte skrattar åt det, ska man fatta idén med allting. Och där ligger ju ett jäkla pillerillande bakom att plantera precis lagom mycket och så vidare och så. Bra där. Du vet, smycken och juveler är kvinnans bästa vän. Nu vet jag inte. Nu tror jag 50-talet ringde tillbaka till sin kvinnosyn här. Jo, men det måste ju vara otroligt svårt att hålla sig för skratt i vissa situationer. Och jag vet att det brister ibland. Och Felix, du är tydligen värst. Det har blivit så. jag är inte utbildad skådespelare. Och då, jag är dålig på det. Jag håller med om det. Jag tror att det är där det sitter. Ja, men och sen blir ju, de andra skådespelarna vet ju också om detta. Så att det blir också, ibland känns det som att de försöker provocera fram skratt. Du gör så här. Du anordnar ett... Ja, men och titta inte på mig. Nej. Titta bredvid. Ja, lite bredvid. Där eller där. Men
Du behöver inte göra det. Det är sjukt snabbt. Ja, och nu... Han står och flinar. Men jag tror också att det är med vissa har man det där att det kan gå åt helsike. Och då vet man också det innan. Liksom... Men Felix, du kan reta den hos mig också. Och ibland har jag ju känt, det var någon scen vi tog där jag skrattade. Det var nästan när vi satt i något badkar och det inte fanns varmvatten. Ja, då jag fick en sån där det övergår i gråt. Och så ser man att alla blir irriterade. Och det är skärmigt en liten stund. Det här, och sen blir det... ingen tycker det är roligt och då blir det ännu roligare. Sen hotas lunchen och då blir det tryckligt. Övertid och lunch. Det kostar pengar och så. Och då, när det tåget går, då måste man gå ut och ta luft och börja helt... Ja. Man kan bli pensionär på Solsidan, sa Henrik Dorsin häromdagen. Ja, du menar att vi skulle kunna bli pensionär? Ja, det vet jag inte. Men jag tycker väldigt mycket om att göra serien. Jag tycker det är superkul. Och det är både utmaningar i jobbet samtidigt som man har den här tryggheten i att, att vi har varandra och vi har väldigt kul på jobbet. Alltså. Så det är... Jag kör här på ett tag. Det är kul. Tack snälla. Mm. Fint. Tack. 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 Solsidan säsong 6 har premiär den 6 oktober i C More och den 20 oktober här i TV4.